Så när det har gått en tid har föremålet nästan konstant hastighet. Vilket värde närmar sig hastigheten? Och då är det så här att när vi kan skriva det här som ett gränsvärde. Vi kan skriva Limes. Och så skriver vi T går mot oändligheten. Så där, det är mot ett stort värde. Av 40 minus 40E minus 0,25t Vad är det som händer? Jo, när t, t blir ett stort tal då blir det här t, -t ett stort tal. Och ett stort tal multiplicerat med 0,25. Det blir fortfarande ett väldigt stort tal. Och om vi nu tar minus före det här stora talet. Då blir det ju ett stort negativt tal. E upphöjt till ett stort negativt tal, det blir ett tal som är väldigt nära noll. Och 40 multiplicerat med ett tal som är väldigt nära noll, ja det blir också väldigt nära noll. Så det här, det blir noll. Så vi får alltså 40 minus noll här. Alltså 40 meter per sekund. Så svar hastigheten närmar sig 40 meter per sekund